Världens enklaste fråga, vilka vinner SM-guld? Det gör Brynäs. Bara så där, du är glasklar med tipset. Varför vinner ni? Ja, för det första så är det en sak som vi har kommit fram till gemensamt i laget. Och jag grundar det på att naturligtvis att vi har ett väldigt kvalitativt lag. Och att tittar vi på hur serien har utvecklats de senaste åren så blir det väl vi jämnar och jämnar för varje år som går. Och skillnaden är så små mellan lagerna, så att varför ska inte vi kunna vara med och tampas för hela vägen? Jag säger inte emot, men om vi tittar på truppen då. Spelare som Silverberg och Kalle Järnkrok antar jag kommer vara väldigt viktiga för er. Att de tar ett ytterligare steg i karriären. Visst är det så. Det har de också visat nu på försäsongen att de har tagit steg till jämfört med förra året. De kommer att tillhöra och vara bärande spelare med flera. Hur ser du på nyförvärven i år då? Vad tycker du om dem? Mycket bra. Vi har fått in den typen av spelare som var saknade lite tidigare. Med lite mer tyngd och fysik. Och då tänker jag på Lavander, Widing och Jesper Ollas. Sen har vi också fått bra nyförvärv i Honken. Ryan Gunderson och Martin Johansson. Så att jag tycker att vi har fått in det vi har sökt. Vilket lag tror du kommer att få det tufft i år? Ja, det är så svårt att svara på. Som jag säger, det är så små skillnader mellan lagen så att det kommer att bli jättetajt. Jag tror att det kommer att bli tajtare än vad det var de tidiga åren. Vilket lag kommer att överraska i år? Brynäs. Utveckla det lite grann då. Nej, men jag tror att vi kommer att göra en riktigt bra säsong. Och som jag säger, vi har en hög målsättning och den kommer vi också att nå. Vi vet att det kommer att krävas ett oerhört stort jobb av oss och vägen till slutspel, bara det är väldigt tufft, men vi har en oerhört tro på det vi håller på med, så att jag säger Brynäs. Ska vi ta och titta på hur vår expert Micke Renberg har tippat er i tabellen, och då ser jag att han tippar er som sjua. Han tycker att ni har ett ungt spelarmaterial, det vi var inne på, att de kommer ta ytterligare ett steg. Och att Svedberg faktiskt kommer att peta Honken som första målis. Dina reflektioner när du hör Micke Renbergs tyckanden? Det är väl mycket som stämmer. Sen vad som händer på målvaktssidan, det får vi vänta och se. Båda två har spelat bra här nu på försäsongen. Så att, vi får se vilken det är som tar första spaden här till premiär mot Linköping torsdagen den 15 september. Hur har Honkens självförtroende varit med tanke på avslutningen i Frölunda förra året? Jag tycker att han ser bättre och bättre ut och blir starkare och starkare. Det märks att han tycker att det är skönt att ha fått komma hem, om jag säger så. Han sprudlar och han lyser verkligen. Så att, det syns tydligt nu att han har fått en ny tändning.